Tjena allesammans, det är Oskar Emmers och välkomna till lucka 6 i min julkalender. Så... tappar ett lypsyr på golvet. Borde jag inte använda nu, men i alla fall. Sjätte rutan har vi här. Vad är det där? Det är väldigt brett. Fan är det här? Skit som man äter. Så låten som kommer idag är alltså goder morgon. Eller goder afton kan man också säga. Den är drum and bass, men den är swing. Och det var väldigt jobbigt att göra. Och om ni undrar vad swing är, det som jag gjort tidigare är men swing är, alltså det var väldigt jobbigt. Det är tre delat på det är tre delat fyra, eller vad man ska kalla det. Det andra har ju varit fyra delat fyra. Men i alla fall, Nemo kommer vara Felix B.